Välkommen till den 17:e samhällskunskapsfilmen och det blir faktiskt den 6:e i rad som handlar om samhällsekonomi. Den här filmen kommer handla om inflation, begreppet inflation, som är väldigt aktuellt nu när det här spelas in i mars 2023. Även den här filmen vänder sig till kurserna 1A2 och 01B på gymnasieskolan och i kurserna samhällskunskap då. Gymnasienivå ska jag säga. Jag vet att publiken är vuxen ofta. Den klassiska definitionen på inflation är att priserna går upp. Så att en vara som kostade 500 kronor för ett år sedan kanske kostar 505 kronor året är på. Och då har ju priset gått upp 1%. Man kan säga att inflationen är 1%. Så att prisökning är ett sätt att definiera inflation på. Och vad är då orsakerna till att priserna går upp? Ja, en orsak är att efterfrågan ökar. Vi har ju pratat om prisbildning tidigare. Och ökad efterfrågan av en vara gör att priset kan gå upp. Och det här kallas då för efterfrågeinflation. Och ett exempel kanske skulle kunna vara jordgubbar som är extra populärt runt midsommar. Då kan man ta lite mer för jordgubbarna än vad man kan göra både veckan före och veckan efter midsommar. Nu tittar man ju inte på inflation, ska vi säga, utifrån en enda vara, utan man tittar på en så kallad varukorg. Alltså man har en stor mängd olika typer av varor som man jämför med så att man kan få ett bra jämförelsetal mellan åren. Och det inflationsmåttet eller den inflationsindikatorn vi tittar på här är den som brukar förkortas KPI, konsumentprisindex, som är ett mått på inflation. Ett annat skäl till att priserna går upp är att det kan kosta mer att producera. Ett företags största utgift normalt är löner till de anställda. Går de upp så blir det ju dyrare att producera och då kanske man måste höja priset. När det kostar mer att producera så kallas det för kostnadsinflation. Aktuellt är importerad inflation, det vill säga att importerade varor blir dyrare. Oljepriset är ju väldigt aktuellt. Idag, när jag tittade senast, kostade ett fat råolja $84. För inte så hemskt länge sedan var det nere på $20 fatet. Å andra sidan var det uppe i över $120 fatet för inte så länge sedan heller. Så att oljepriset varierar, men det gör också att priset på varor varierar. Det blir dyrare att importera från andra länder för att de måste betala mer för sina transportkostnader. Men också allt annat som är beroende av olja, till exempel plast. Är ju en oljeprodukt. Så importerad inflation är en orsak till inflation. Och sen att man trycker mer pengar. Det finns en tro ibland på att man kan trycka mera pengar så blir det mera pengar i samhället. Och då blir det ju. Men det driver på inflationen. Man brukar prata om inflation via sedelpressarna.
Trycker man mer pengar så finns det mer pengar i samhället. Och det gör ju att har folk mer pengar att röra sig med, ja då ökar efterfrågan. Då vill man ha mer prylar och grejer. Och ökad efterfrågan ger högre inflation. Så mer pengar i samhället, mer efterfråga, ökad inflation. Och det tar ju i så fall ut mängden pengar. Så att finns det mer pengar, ja, då har man mer att köpa för, men å andra sidan blir saker och ting dyrare. När vi är här nu i mars 2023 så kommer en ny lönerörelse att dra igång, eller har dragit igång. Och många vill kompensera för den höga inflationen nu, men det är ju också ett sätt att driva på inflationen, att höja lönerna för mycket. Ett annat sätt att se på inflation, det är att se det som att värdet på pengar minskar. För om man inte kan köpa lika mycket för pengarna som man har, så innebär det ju att värdet på de pengar man har minskat. Så att har man 500 kronor i plånboken i år, så kanske man kan köpa den där boken som kostar 500 kronor. Blir man glad och nöjd. Om man får lika mycket pengar nästa år, 500 kronor, och boken kostar 505 kronor, ja, då kan man inte köpa boken. Värdet på de här 500 kronorna har minskat. Man kan inte få lika mycket grejer för pengarna som året innan. Så att det är ett annat sätt att se på inflation. När priserna ökar så minskar värdet på pengarna. Vi ser två bilder här ifrån så kallad hyperinflation mellan krigstiden i Tyskland. När man hade en extremt hög inflation. Den här sedeln är på 500 miljoner mark. Och det stod säkert något ännu högre dagen efter. Och skulle man köpa det minsta så fick man gå med en skottkärra med pengar för att handla. Så det är ett extremfall av inflation. Där är vi inte riktigt än. Zimbabwe var inte så hemskt länge sedan i den här situationen. Men vi tycker vi har hög inflation idag. Och det har vi, men det är inte flera tusen procent, utan det ligger på drygt 12%. Men som ni ser här så är det en rejäl inflationsökning här ifrån mitten av 2021. Så sticker kurvan rakt upp i himlen här. Så att vi har höga priser, eller högre priser. Vi har en hög inflation. Den är betydligt högre än vad vi har vant oss vid. Riksbanken har som mål att inflationen ska ligga på 2%. Och där är vi ju definitivt inte nu. Vi ser att vi har några tillfällen till och med negativ inflation, det som kallas för deflation. Och det innebär alltså att priserna sjunker. Det låter ju kalas, kan man tycka. Varför ska Riksbanken motverka det? Ja, orsaken är att producerar jag någonting idag så är jag inte intresserad av att investera för framtiden, för jag vet att priserna kommer sjunka. Jag vill sälja det jag har, men jag är inte intresserad av att producera nytt. Så att sjunker priserna, då får jag mindre pengar som producent och ja, då minskar utbudet. Och dessutom som konsument så skjuter man upp inköpen. För vet jag att priserna sjunker, ja, då finns det ingen anledning till att jag handlar idag. Då kan jag vänta till imorgon när priset är lägre.
Så det blir en bromskloss i ekonomin. Man kan ju jämföra med november, december. Den så kallade Black Friday, när man kan räkna med att många butiker sänker priserna. Ja, då kanske man inte handlar i oktober, utan man sparar sig till Black Friday och hoppas på att priserna ska sjunka. Så fungerar det i det stora perspektivet när det gäller inflation och framförallt då deflation, sjunkande inflation. Okej, som sagt, över 12% har vi nu, eller hade i slutet av 2022. Hur står sig det här då historiskt? Ja, vi kan ju titta tillbaka till 1980. Så är det högt, men det är inte extremt. 1980 så var inflationen över 15%. Så det är 43 år sedan då. Och 1991 så var det över 13%. Så att det nuvarande läget är högt, men inte extremhögt. På 70-talet så hade vi fler exempel på det här. Och samtidigt ser vi att vi har haft flera tillfällen då med deflation. Oktober 2009 till exempel så sjönk priserna nästan 2% jämfört med oktober året innan. Så inflation är ett mått på vad saker och ting kostar, prisökning. Men det är också ett mått på pengars värde. Hur mycket man får för de pengar man har. Och därmed är vi klara med ekonomidelen som jag bedömer det. Och kan gå över på nästa område.